Alming. Men nu hade turen kommit till Katja. Vad gör du när du inte är här? Just nu så jobbar jag inom restaurang på ett ställe som heter Golden Hits. Som ligger mitt i Stockholm. Kul, då sjunger du. Ja, fast det är inte därför jag är anställd där. Jag är bartender och servitris. Spännande, vad ska du sjunga idag? Jag tänkte sjunga en låt med, av Janis Joplin, Peace of my Heart heter den. Varsågod. Tack så mycket. Come on, come on, come on, come on, didn't I make you feel... Förlåt, alltså jag du blir så rädda. Jag blir jätterädd. Vilken jävla power du har. Det är väl inte jag blir osams med. Förlåt, ta det igen. Nu är jag kan försöka softa ner. Nej, kom igen. Okej. Så come on, come on, come on, come on and take it. Take it a little piece of my heart now, baby. You know you got it if it makes you feel good. Oh, yes indeed. Wow. Ja! Shit, vad glad jag får det här, men jag måste få numret till din chef så jag kan ringa och prata med honom. Att du står i baren, det är det mest bizarra jag någonsin har hört. Vi köper Golden Hex och lägger ner det istället. Det är helt sjukt. Du ska sjunga, you belong on the stage. Ja, oh, du är duktig. Gud, vad kul att höra. Jättebra. Jättekul. Tack så jättemycket. Mm. Jesus, vilken power. Nu blev jag glad igen. Fan, nu känner jag... Shit, vad mina bröstvårtor står. Ah!